Efter mycket tjat, så orkar ingen mer, så jag gav efter. Så nu är det tredje gången gilt, Arve. Helt sjukt faktiskt. Helt sjukt. Du får bli en sån här smällkaramell. Det är ju sista avsnittet för året. Det är så, jag fattar inte vad folk lider av. Jag tror jag ska skrämma iväg den lätt förra avsnittet. Inte första. Jag kommer inte ihåg andra heller. Nej, men jag tänker att vi ska ihåg andra om religion, då blir det alltid så deppigt. Men vi gjorde det om första också, tror jag. Aha, det ställer alltid in på samma saker. Det är det som är härligt. Fan, det är som nattsudd fast klockan 10 på morgonen. Vad heter ja, men hur är läget? Underbart. Fan. Helt pigg, uppfrisk. Jag kör upp till moppen. Mm. Det äckligaste jag gjort. På Trondebergsbron i så här underliggande is. På så här småhjul. Helt djupfrys. Så vaknade man till liv direkt. För allt när jag vaknade på morgonen. För en timme sen. Då var det som att jag vaknade upp i öppningsscenen Gladiator typ. Men nu har jag omikron. Jag vet inte om det är reumatism eller om det är ålder. Men det är här jag vaknade upp så ont i exakt alla leder. Sen efter en timme så brukar det ordna sig. Ja, du är som en gammal moppe. Exakt. En gammal bensinmoppe. Den här är ju en elmoppe. Nej, men idag var det faktiskt, det var en jävligt tuff körning. Nej, alltså, du får inte köra, du har ju barn. Du måste tänka, det är oansvarigt av dig. Ja, jag håller fan med. Nästa, men nu åkte jag faktiskt på så här rålångsamt på cykelbanan fast man inte får. För jag vågar inte vara ute i... För när jag hade ju en så här vanlig moppe, jag haft i 20 år, då körde jag alltid på, den var ganska stor liksom, själva karossen och fan heter. Då körde jag alltid på, bland bilarna. Då tyckte jag det var mäktigt, alltså black metal på högsta och tagit en specialtablett. Och sen så här iskallt och sen regnigt. Så att, på riktigt så jävla övermäktig känsla. Men det är jävligt dåligt. Specialtablett? Det är vi inte pratat om. Men då, alltså så här, du vet, det är inte bra när man är förälder. Och nu är jag livrädd istället. Helt livrädd är jag nu när jag åker moppe. Men du, skit i moppen nu. Men hur har 2021 varit för dig? Jag tycker 2021 och 2020 är exakt samma år. Ja, men så är det för mig alltid. Jag har världens hälsa som inne. Men det var grymt. I det år det var alltså omikronåret. För mig har det varit råskönt. Alltså, plånboken har varit jävligt jobbigt för. Ja. Så här tung. Från att ha varit så där tjock innan. Så, från så till så. Ja, så. Men sen alltså världens skönaste pensionärsliv. Bara vakna upp och sen kolla lite kallbada, göra en låt. Ja, just det, du kallbada varje dag. Ja, inte varje, ja, typ. Idag hann jag inte, jag körde bara kalldusch. Vad fan var jag uppe i, alltså i våren så var jag faktiskt uppe i, vad heter det nu, i det här hotellet som ligger uppe i Harads. Alltså vi... Som ligger i... Vanliga ishotellet? Ja, nej, inte ishotellet, utan ligger i älven liksom. Alltså superfint. Vad är Harads för något? Ja, men det ligger ovanför Boden. Alltså långt upp. Värsta Twin Peaks. Superfint, verkligen. Superensligt. Ja. Men där badade jag för första gången i 2-gradigt. Ja. Och jag hade tagit några öl innan så här. Men jag hoppade ner. Jag tänkte, det är livsfarligt. Nu är jag där. Nu jag bara kastar mig ner. Ja. Och hamnar jävligt djupt så här. Ja, det är ju farligt som fan. Men det var ju, jag gjorde det flera gånger. Ja, grymt. Så tänkte jag så här, nu... Det var skönt efter, eller? Ja. Uh-huh. Men jag tänkte, nu överlevde jag det där. Det betyder att jag har en okej pump. Ja, det betyder det verkligen. För första gången jag gjorde det... Men bärsen kanske alkohol tunnar ut blodet lite. Ja. Så det var till en fördel också. Ja, kanske var så. Men jag gjorde, första gången jag testade var faktiskt i ett ryskt spa i Los Angeles. Då trodde jag att jag skulle dö. Ja. Alltså för då var det en sån här kall bassäng som också var 2 grader. Men hur får de det till 2? Nej, jag vet inte. Det kallaste vatten är 4 grader. Du vet, när det är is så blir det fast form. Det är 0 grader. Men alltså de sa där uppe i Harnes att det var 2. Ja, det kanske är nära. Ja, om det svinar isen så här, att då handlar det om centimeter tror jag. Mm. För jag har också hört det där, för alla vet ju att... Vatten fryser och blir fast vid 0 grader. Alla hav allting så är det alltid längst ner i 4 grader. Okay. Det kallas. Ja, men då kanske det var 4 då, men det var piss. Ja, det känns jättekallt. Men där var det ju konstgjort, så det känns mycket kallare. Ja, det var vidrigt. Det var som så här, och att det var inomhus och varmt runt omkring. Det var liksom helt märkligt. Men vad har du på tomten? Men då? Ja, nu har jag börjat tomten. För innan jag bara tills för 2 veckor sedan att köra i sjön. Mm. Men grejen är att jag hamnade här av en olyckshändelse. För jag hade opererat benet. Så var vi uppe i Teddy Boys vid året typ 7 gånger för att jag gjort en låt till World Cup. Och där har man också en sån här istunna man hoppar i på en av hotellerna.
Då bara badade, gör man sådär rätt. Och sen efter jag, alla var ute och åkte skidor, då bara låg jag såhär i 10 minuter. Så då blev jag så här, fan vad det här skönt. Så alla smärtor försvann, i knät och allting. Så jag bara, fan vad grymt. Sen när jag kom hem bara, det är något som saknas. Sen började jag liksom smyga på. Sen har jag kört, det är typ 2 år nu. Och då om man gör på det här sättet, man, sen håller jag in sig intresserad av andning, pranayama. Och sen, ja, nu känner jag att det är jättekallt. Så bara fortsätter jag andas lugnt och bara registrerar, ja, det är kallt. Och so what? Så fortsätter man, då frigörs en massa skit, så här noradrenalin, och det finns massor av pseudovetenskap med fördelen på det här skiten och sånt. Men jag, det blir som en drog. Och så försvinner smärtan någonting, och så blir man helt så här tjackad också. Jag snackar. Sitter du bara blablabla i barn? Ja, nej, men efter kommer upp så jag möter någon, jag bara blablabla. Jävla fint väder idag. Ja, men fan vad intressant det där. Men sen nästa grej, förlåt jag avbryter. Men det är att om man gör kontinuerligt, det finns också pseudovetenskap att du bygger upp grejer. Hela kroppen vänjer sig vid stress på ett annat sätt. Och det här, och då kan du liksom stå emot, immunförsvaret byggs upp och sånt. Jag har typ inte varit förkyld sen jag började med det här. Så det finns massa, förutom det här direkta att du blir helt så här tjackad. Och sen att du känner dig så här utval och tror att du är så här, jag tror att jag är Dalai Lama, så här lite häftig och speciell. Ja, men på riktigt, jag sitter så helt iskallt ensam där nere på, i vattnet. Och sen, har du sån här skål som du liksom... Nej, jag har ingenting. Nu kör jag bil faktiskt så här kallt. Och sen bara badrock och hoppa i. Nu är jag bara i kanske 20 sekunder, jag pallar inte mer. Men jag kör året runt, så i november när det är typ så här 10 grader, då är jag kanske så här i 5 minuter. Men, ja, du kör exakt varje dag? Nej, det är absolut inte. Jag hinner inte. Men jag körde i förrgår, tror jag. Idag hann jag inte, jag skulle hit, för det hade massa strul. Men så ofta kan jag. Men det är intressant att du snackar om med amning. Ja. Jag är ju också som du vet. Man är amning? Ja, amning. Alltså, amning. Ja. Nej, men att man är så här ganska hetsigt lagd här uppe. Så jag började meditera i höstas. Ja, fan. Alltså så jag körde det här Sam Harris. Han har ju en sån här, och testade det. Ja, inte det, ja. Så jävla... För att jag kommer alltid in i det här också. Bara, fan, jag har inte tid, jag är för stressig. Ja. Och jag tycker liksom att jag testar så här transcendental meditation. Vad är det för något? Ja, men man ska mantra någonting. Och så ska man, men det är inte liksom min grej. En kvart känns som 15 timmar för mig. Och då säger jag, men det är därför du ska meditera. Men det här passar mig mycket bättre, för här är det liksom bara... Tid är ju dyrbara som vi har. Grymt om du vinner 15 timmar. Det är samma som när man flummar. Då blir det också tidigt och långsamt. Bara, fan vad mäktigt, nu har jag sparat in 10 timmar. Ja, men här är i varje fall att du ska bara fokusera på olika saker. Det kan vara nästan vad som helst. Och verkligen vara precis i nu och tänka på andningen sådär. Men, och det är jävligt, och det, alltså när det kommer till att hantera stress, det funkar fan. Ja, skämtar april. Det har förändrat hela mitt liv sedan jag började med det här. Jag vet inte om det är 10 år sedan. Men jag hade så här, alltid ont i nacken som fan. Så gick jag till sjukgymnasten. Så var jag ordinerad till en sjukgymnast. Jag gick till vårdcentralen. Och då började jag så här, du måste lära dig slappna av. Man kan inte ta blodprov på mig eller någonting, för jag är så spänd. Sen då bara fick jag göra så här, olika övningar så här. Och lär mig andra, men ändå helt spänd, kan inte slappna av, jag är helt rädd för att slappna av. Men sen är sagt, men säkert, jag lärt mig, då gick också på gubbyoga. Och då sa hon bara, kolla, gör självstudier på pranayama, så bara surfar jag på det och börjar lära mig. Och det problemet, jag har exakt vad du menar med det här, att det känns konstigt läskigt. För om man köper, så att du måste ha dreads och batikskjorta och köpa, att det är regler hit, och du måste på det, tänka på det ordet eller någonting. Då blir det helt keff allting. Medveten andning, sen bara för att göra det själv så här, på ditt sätt, men om du tänker medvetet på din andning, sen kan du söka teknik överallt på Google, i världens mäktigaste, finns ju hur som helst, och nu lär du och jag kör ju medveten andning kanske 40 gånger per dag, hela tiden, så nu när jag kör på moppen, svårt att få det, och det förändrar hela mitt liv, att djupa andas och komma ner, och det sitter ihop med meditation, för när jag gör det liksom på riktigt hemma, ligger och andas, då blir det också som meditation, jag flyger in i, för att koppla bort allting. Det är svinsvårt. Men det är ju helt overkligt mäktigt. Och migrän och allting är borta. Ja, alltså det funkar ju också när man, om jag vet såhär, nej, nu är jag nära till panikångest igen. Så jag öppnat den dörren en gång i livet, så står den ju alltid på glänt. Och viskar på en såhär, nu kommer jag att ta dig. Men om man känner att jag såhär, nu är det nära. Jag brukar bara lägga mig ner och så andas jag. Liksom 10 minuter så andas jag djupt, så ligger jag så här, stryker på magen.
Ja, men det funkar. Ja, bara funkar, det är det viktiga. Plus den här grejen som jag säger, att om du känner lite så här guruaktig, lite mäktig, att du hittar någonting och är lite cool. Det funkar för mig. Jag känner mig helt så här, lite häftig när jag går ner och badar, tror att jag är något speciell. Ja, men det är man hittar, du är ju speciell. Ja, men, det, ja, men man, den känslan är så jävla värd för en. Så, och, då, så, och det bara funkar om man mår bra av det. Mm. Ja, men och inte någon annan blir skadad. Ja. Du vet det, hur, men 21 än en gång, hur har det gått med, du har ju så jävla många, du är ju en kreativ pirat. Du gör ju saker också hela tiden, ro med alla år. Ja, hur går det med Krösus, nya Krösus? Vi har spelat faktiskt här i Gamla stan 26. Mm. Ska vi på något sådär Turbojugends. Mm-hmm, ja. 24. Ja, fan vad, det var ju sorgligt det där. Ja. Ja, det är sorgligt, men jag har... brinner inte alls för det där, kan jag säga. Det är så tråkigt om de går bort, såklart. Mm. Han verkar ha mått skit hela livet. Ja, men där ska vi lira med det bandet. Det finns. Det är inte så mycket låtar. Sen har jag flera. Ett band som jag håller på mest med nu heter Papa Sound. Mm. Som är typ afrikanska och jamaikanska sångare. Så är det så här dansmusik. Och vi matar på. Vi släppte en singel för några veckor sedan. Så kommer nästa komma nu i januari, tror jag. Vi signar med ett bolag. Så vi kommer liksom försöka satsa lite på det här. Mm. Men hur funkar det, alltså hur funkar liksom, sitter du hemma och skriver du allting då? Det är jag och Paulus och Paolo Albo från Uppsala. Mm. Vi skickar så filer fram och tillbaka på Rhythms. Och han har värsta kranen nere i Senegal, eller i hela Afrika faktiskt, på sångare. Och sen och så på Jamaica, men det sitter ju och skickar filer alltså över till Afrika och Jamaica. Det är skitkul ju. Ja, det är kul, resultatet blir så kul. Jag brinner ju för sån musik. Eller sådana vokalister framförallt. Mm. Men det är inte kul alls någonstans det andra. Det är så jävla mycket jidder och hassel runt omkring. Så hälften var nog. Det är bra att det kommer här låten ut innan den är tänkt att vara släppt under annat namn. Nej, men det är så mycket jidder hela tiden. Alltså, hade man jobbat med någon vanlig hårdrockare från Stockholm som inte är, så då är det bara världens enklaste grej. Men det här... ska hålla på och tjafsa om allting. Sen ändra sig sista sekund. Det kommer inga filer. Det går inte att ändra och pengar. Ja, det går inte att förklara. Det är så jävla mycket jidder. Och så fattar man. Jag fattar ingenting. Om man, jag har slutat med att liksom. För de vill att jag snackar i WhatsApp typ. Tja, what am I from? I'm like, run and go out. Så då tänkte jag fatta ingenting. Oj, fan. Men det blir. Ja, det gör jag fast som musik. Fast det är helt värdelöst att hålla på. Men vad då, ska alltså, musiken bara... blir bra. Ja, det är ju skitbra. Men ska ni veta det, ska det bli album av det också? Eller släpper ja, det kanske blir så. Vi har ju typ 20-30 låtar färdiga. Nu ska vi släppa 6 låtar med ett skivbolag. Mm. Om det funkar, då kommer vi fortsätta med det. Och jag har typ en hel skiva med mitt Swedish Tag Sound också. Mm. Som jag är råstolt över. Och som är svinbra. Och då, om det funkar där, då kommer jag också släppa med honom. Mm. Men jag är så jävla ärrad och gammal. Jag hatar skivbranschen. Eller? Alltså allting runt musik. Och vågar inte, pallar inte signa med något. Jag vill inte vaska heller. Jag tycker att det är så här bra grejer nu. Jag orkar inte... Men tror inte du att det liksom... jag är inne på exakt samma grej. Men släpper allting på eget. Sådär. Pallar inte. Det är så nedslående så här. Med storbolagspolitiken också. Man bara gör något som man själv tycker är svinbra. Man bara, nej, det är för smalt. Man bara, okej, men vad fan? Vad fan? Ja, alltså då blir det ju så här, men det blir indie for life. Alltså nu kommer jag köra på. Ja, jag vet, men när jag testar, du lägger bara upp det, då gör jag ingenting. Det är samma som att vaska skiten. Och det, men det går inte. Man måste ju ha någon. Jag måste ha någon. Ja, och då man blir man alltid, själv liksom. Nej, och då blir det bara alltid jidder direkt. För det första som om man signar med någon, jag vill signa med en person. Mm. Och sån jävla, alltså det är hela havet stormar på alla sådana som jobbar med musik. Mm. Att du jobbar där, sen en vecka senare jobbar någon annanstans. Så bara sitter man med skickar filer till vaktmästaren. Mm. allt det här är om man är över 24 år. Mm. Ja, men så är det också, ja. Men alltså jag tycker jag menar det där har ju du garanterat brottats med själv också. Man gillar att göra massa olika grejer. Man är för rastlös. Eller så här, det är så jävla... Ibland tänker jag så här, varför håller man ens på? Alltså, men alternativet är ju typ att skjuta sig i facet. Finns ju typ inga, alltså, för ibland tänker jag så här,
den tiden vi lever i nu, där allting bara mäts liksom i streams och hur många följer du har på Instagram typ. Ja. Men om man gillar liksom den ytterkanten av den popkulturella sfären, ja, där man har gillat att simma, där, ja, där det är väldigt glest med fiskar. Ja, men det, även om du gör så populär musik så är det samma sak. Mm. Och det går inte, alltså det kan inte stå, det är som att stoppa upp en kork i röven och sluta skita. Jag måste upp och göra en låt oavsett om jag vill eller inte. Ja, jag menar. Ja, det är det som är idiotiskt. Men nu har jag måste ju, när de har så här tumlåg plånbok så måste man börja tänka åt något håll. Mm. Men det är, väl då man, det är väl då det är bra, alltså jag tänker så här, det är väl fett att göra den musiken som man älskar. Ja. Och så får man ju komplettera med en massa andra grejer. Ja. Alltså, ja, så är det ju. Så är det ju. Alltså, mm, alltså problematiken med kommersialism är ju att den, inte alltid, men väldigt ofta inte står för den musiken som man själv älskar. Ja, så är det. Alltså, det är ju, det finns ju undantag såklart. Ja. Men det där är ju också väldigt svårt att förhålla sig till. Jag menar, det, någonstans så... Ja, det blir jobbigt när man blir äldre och så här. Det är då man blir tvungen att starta en podd, du vet, för att dra in degen. Ja, men det är verkligen. För att, göra, det... för att kunna göra musik. Ja. Det är så helt kär. Ja, men det är så jävla sjukt när jag var på turné nu. Då var det liksom några unga herrar som kom fram och bara... Fan, ja, det är du som är Nordman på. Ja. Och efter spelet bara... Sluta aldrig göra musik, det var så jävla fett. Men de hade ingen aning om att jag har hållit på med musik, nej, hela mitt liv, liksom. De var bara all in för the pod. Ja, men det är så det är. Jag är ju han på spåret. Mm. Så jag vet exakt hur det är. Får man bra med cash för att vara med på spåret? Ja, det får man. Får man? Ja, alltså, jag tror Saucedo hade nog tyckt det var jävligt dåligt med cash. För mig var det svingrym med cash. Man får ju 10 blås tror jag per gång, per dag. Så därför man vill gå vidare, men nu gjorde jag inte det. Hur många gånger var du med? Jag kommer i januari nu igen. Men jag får inte prata om det. Kan inte prata om det så du får klicka innan du får pengarna. Ja, fan. Vad kul. Men det är ju svårt. Det är ju jävligt bra faktiskt. Ja, fett svårt. Ja, skämtar över det. Men kul. Men det är jävligt svårt. Och det är så en jävla tombola är det ju. Vilket ämne det ska, eller stad det blir, du vet. Så, ja. Men jag tycker det är svinkul. Du är ju korsordslösare, så du... Ja. Det är ju det hjälper, jag har ingen hjälp av det alls där. Så. Plus att då, sen grejen är att ibland blir det så, jag vet inte om du känner också, så att får man liksom, det bara låser sig, kugghjulen fastnar ibland. Mm. Ska, fan hette hon så sjöng, Simply the best, vad fan hette den här jäveln? Fast en sån här världens enklaste Tina Turner, så bara, ibland så bara låser det sig, och det svingar när det händer i tv när 2 miljoner pers kollar. Men det händer, för mig händer det minst 20 gånger om dagen. Så nu ska jag hitta det. Så måste jag gå upp och googla. Oj, så Tina Turner. Det är jävla irriterande. När det är såna enkla grejer. Ja. Och jag har ju varit professor i reggae-grejer. Jag kommer inte ihåg ett enda namn typ nu. Allt var bort. Men det är som Frans, alltså Frans Johansson där. Han är också så här, han kommer ihåg alla namn. Han brukar reta mig ibland så här, Per, vem är det där? Jag bara, jag vet inte, jag kommer inte ihåg. Men mitt problem är att jag har alltid varit så. Alltså det är alltid mitt värsta. Alltså om man träffar någon i bara... En gång, en person har hälsat på 4 gånger. Så det ser ut som, Per, på riktigt. Om du hälsar på mig en gång, om du presenterar dig en gång till, då skallar jag dig. Ja. Det är så jävla nonchalant. Man skäms ju som fan. Jag har haft det med mina barns föräldrar så här. Jag kommer på exempel nu, det är så majbrasa i där jag kommer från. Dina barns föräldrar? Nej, vad fan heter barns klasskamraters föräldrar? Mina barns föräldrar känner jag inte igen. Utan att kolla i spegeln, vad fan är det där? Vad fan är det där? Och den där kärringen där, det är hon som brukar vara där i köket ibland. Vad fan heter hon? Nej, men så på majbrasan, du vet, det är så jävla många, jag har 3 barn, så är 25 i varje klass, och sen har de bytt hela tiden, det är så 5 miljarder pers som man ska röja på, men sen, där jag bor, så alla kärringar är exakt likadana, och så ler de likadant, så här, alltid såhär, god dag, gud vad kul, du kommer att fotboll, så då har jag gjort det, och så har jag helst, och tjena vad kul, och så kommer jag ihåg hennes barn heter, bara, så går jag såhär 20 minuter till, och tjena vad kul, Nina bara, samma brud. Det är så jävla jobbigt. Det kan du inte i alla fall säga, men jag har också dåligt för namn. Men där kan det vara att alla är robotkopior av varandra. Ja, jo.
Fy fan vad kul. Men det är så jävla pinsamt, de skäms ju som fan. Fast egentligen borde de som skäms och ser exakt helt likadana ut hela gänget. Den där går nog inte göra någonting om. Men alltså, lite längre dit måste vi bättre. Nej, men det där blir jättebra. Okej, men har du påtår kan man inte ta den. Då blir det dött i podden. Nej, men vi måste ta det. Nej, men jag pausar bara. Okej. Okay. Jag pausar den där också bara. Sen. Vi måste okay. Ha påtår. Det var så jävla mysigt. Ja. Jag sitter kvar alltså. Men upp. Om två. Jag är så jävla sjuk på de där jävla brommakärringarna. Alla exakt, så pratar de likadant. Ska smila. Det är så allting bara fasad, vet, så här på ytan. Gud vad kul, det går för Bosse. Det är helt omöjligt att hålla reda på dem. Alla har så här, samma jackor, likadana jackor ut, allting. Vet. Är det där man pratar så här? Vad gott och ditt. Nej, det vet jag inte. Det finns ju det som på söder. Det finns ju ingen som är från Stockholm. Alla är så här från Luleå har lagt till en specialeffekt. Ja, men de har ju ärvt en målarfirma av sin farsa och sånt. Så bara, ja, vi kan flytta upp till Stockholm. Så här, bara. Så det här verkar ett bra område. Så de har fått så här 80 miljoner. Så här, ärvt en mål. Men du, jag tänkte på, blir det nå, håller ni, hur går det för Teddy Boys då? Teddy Bears. Teddy Boys går ju jävligt bra för. Vi lirade häromdagen. Ja, det såg ju rätt ut. Svinkul utan hinkar på huvudet. Mm. Och att jag sjunger allting så här helt unplugged, om man säger. Bas, gitarr och trummaskin. Mm. Old school. Det var ju kul. Ja, kul på riktigt. Fan vad kul. Men jag vet inte, jag vill ju ut på vägarna med den där skiten. Får se vad som händer. Mm. Annars händer inte så mycket där, tror jag. Vi har ju låtar som vi har haft färdiga i 7 år som vanligt. Mm. För varje år som går, ni är ju det bandet som har funnits, av alla jag känner, längst. Alltså liksom, ni var ju de första jag lärde känna. Då var ju jag liksom 15 eller 16 när vi var uppe i Piteå och spelade. Det är overkligt länge. Ja, det är faktiskt. Och så jag tänker så att varje år som går så blir det liksom spannet. Att få ihop allting och göra ett helt album blir svårare och svårare. Ja, skämtar det. Det är som att kasta pil och backa för varje år. Ja, men det sjuka är att det finns folk som är över 40 eller 50 till mig. De gillar det här fortfarande och de vill inte ha något nytt. Vår publik, det är bara jobbigt om vi gör nya låtar för publiken. Sen skiter jag i publiken såklart, men vi kan ju åka, jag tycker fortfarande det är kul att stå på scenen så här bara, åka runt och köra med den gamla skiten. Mm. Ja, det är fantastiska låtar. Herregud. Mm. Men vad heter det? Vad händer med det? Vad har du med nu som är... Ja, nu har jag en korv på gång. En vegankorv. Jaha. Som har gått ganska långt. Och den... Okej, en fråga. Ja. Det enda jag kräver att ni får till. Ja. Texturen. Ja. Det måste finnas. Ja, det är viktigaste. Vi är precis... Kryddning kan man ju lösa. Ja. Men texturen måste vara där. Så det inte är så att man bara äter uppblött. Men jag vet inte, har du testat några burrar av de som finns? Ja. Det här spelar ingen roll om man nämner namn. Vi behöver inte göra det ändå, men... Vi har gjort, när man gör konsumenttester, blindtester, de är svindyra, men och när man gör dem så kan man få oberoende. Vi har redan gjort det på vår korv. Mm. Och då har vi kommit jävligt bra på allting, utom smak. Nej, utom färgen och sen skinnet. Och det där har vi redan löst, vi har inte gjort färgen, det är världens enklaste grej. Ja. Och sen skinnet är att man ska ha en sån här vakuumgrej. Vi har ju allting är så här politiskt korrekt och... Vår liksom bäst, vi har så sjukt mycket protein, svensk ärta, ingen soja, och allting är så här helt perfekt, och helt transparent allting. Och sen är det av alger, den här tarmen. Och när den som vi hade med på blindtesten, då hade vi inte den riktiga vakuummaskinen, då blir det en liten bubbla så det ser inte så bra ut. Nej. Men den funkar ju bra som helst. Så där fick vi nedslå, vi fick den de slog ner på var färgen, och där, vi hade inte ens lagt i färgen då. Mm. Så det är så här världens enklaste grej. Mm. Så det är en riktigt grym kar. Det är next level shit enligt mig själv också. Fan vad kul. Och när jag drog igång det här projektet så bara, fan vad kul, det är en kar. Bara om det liksom är, man inte spyr när man äter så blir jag glad. Men nu är det så här, det bästa den är topp, alltså det är svinbra burre. Ja, fan vad kul. Ja. Jag kommer ihåg när vi var där i ganska många år sedan, när vi möttes upp där i Los Angeles. Då var vi käkade någonstans. För där hade de kommit, just då hade de kommit så långt. Ja. I USA, alltså med vegokorvar. Och du sa bara, fan, hemma finns det ju ingenting att välja på då. Men nu har det ju hänt någonting. Ja, nu har det hänt svinmycket. Nu finns det ju jävligt många som gör. Men det där är svinkul bransch att hoppa in i faktiskt. Får se hur det funkar bara. Mm.
Så det håller jag på med. Sen har kommer jag med en bärs också. Ja. Men det gör ju alla. Så den kommer i typ i... Jag vet inte hur, nu, allting finns klart. Så det är mer att vi ska vara smarta och lägga upp det. Vi ska vara med på korvmässan i mars. Mm. Jag tror det är smart att lansera det här ordentligt så här, med jippon och skit till sommaren. Men det är inte helt klart. Men det finns liksom så här omslag och allting klart. Typ. Det är liksom grymt. Fan vad kul. Ja, och så nu är jag inte, du frågar vad jag håller på med. Jag har inte börjat. Kom klipp igång. Nu har jag på med en tegelstens nördbok om frisbeegolf. Mm. En tjock tegelsten som ska komma i typ ut i juni. Wow. Jul. Ja, det är svinkul. Nu är jag bara medförfattare. Det är en seriös, riktig författare som har det. Det har ju exploderat. Alltså fan vad det är många som... Jag testade. En kompis med mig har ju börjat köra och spela jättemycket. Ja. Blivit helt hooked. Vem är det? Marco. Men du har träffat honom någon gång. Men jag... Jag följde med en gång, första gången gick det skitbra, andra gången så gick det så dåligt. Då var det som när jag kastade bort det, jag var tvungen att vada ut i älven och hämta. Jag kastade bort arvets jävla frisbee. Om man kastar ut den i älven får du fan hämta den. Så flög man raka vägen. Det var ju år också. Det var din första kontakt med vinterbad kanske. Ja, typ. Men jag fick så jävla dåligt självförtroende så jag bara, det där... Fan vad svårt det är. Ja, det är svinsvårt. För jag brukar säga att det är ganska lätt att komma igång. Sen kan du aldrig bli fullärd. Nej. Men det är svårt, det är sjukt många parametrar. Ja, verkligen. Men det är en av de snabbast växande sporterna i hela världen. Mm. Skulle jag säga. För i Sverige är paddel värre. Men det händer något helt sjukt nu hur det bara exploderar. Men det är ju väldigt fint på det sättet. För det är ju liksom, det är relativt billigt. Ja. Eller det är ju billigt. Ja. Och så behöver du bara liksom en arm. Ja, och 25 frisbees. Ja. En svindyr väska. man behöver inte det. Det är som grejen, men det räcker i början. Men sen, de som får blodad tand, de blir oftast galna. Så köper de svinmånga diskar i den första halvåret. Är det så att man står kanske bara, fan jag skulle ha tagit den andra disken. Man vill testa sig fram och hitta sina diskar. Och sen, om man har på så här i 500 år som jag har gjort, då är det tvärtom. Jag vill ha så få diskar med som är lära... kunna de få diskarna jag har. Ja, det är svinigt kul faktiskt. Mm. Och det händer så jävla mycket där, så det är helt sjukt. Men det är ju än en gång så här, det är ju ett måste att göra det som man vill göra. Då måste man göra en massa olika grejer. Det är det som är så jävla kul. Men jag är inte klar. Jag ska berätta vad vi håller på med också. Jag håller på att göra ett barnprogram där jag är, det är inte jag som är, det är några andra som har igång, så frågar de om jag vill, det ska heta Arve och Ibbe, ja. Till SVT, som är jag och ett barn som gör ett barnprogram. Kul! Och sen har jag har lite fler projekt, men nu kommer jag inte på. Du har ju ett barnband, eller på att säga. Jag tror han är lite på gång där, faktiskt. Mattias. Barnband. Ja, det är barnband. Jättebebisar i bandet. Publiken är små barn. Nej, men jag tänkte på det här liksom när man också att få göra det man vill. Alltså att hastla, att liksom hitta sina loopholes. Ja. När det kommer till, har du någonsin tänkt så här bara, fan vad det är jobbigt att man måste liksom så här ha så många järn i elden så här. Alltså så tänker jag nämligen själv. Man bara, ja, det ska jag göra. Men sen så tänker man också så här, fan vad lyckligt lottad det är som får hålla på och vara en sån här pirat och studsa mellan olika saker. Ja, så tänker jag hela tiden. För jag var ju med i Solsidan nu, jag vet inte om du såg det så där sist. Så fan vad sjukt, jag får ju så här erbjudanden. Och nu har jag släppt cred-grejer, så nu tackar jag till allting. Förut tackar nej till allting. Nu kan man kalla mig för tv-profilen. Jag tycker det är så kul att få lite uppmärksamhet. Efter bara sitta själv och bli makro med mina barn och så här, gå ut med hunden. Så fort man gör musik som väldigt få hör. Ja, exakt. Utom en själv. Ja, så då blir man jag blir så glad om någon bara, vad som än händer. Men det är grymt ju. Ja, och så här, komma ut här nu. Så här, duschade så här innan. Jag duschade aldrig. Det enda folk jag möter är de när jag kör min frisbee-gänget, vet. Nästa helg då har jag anmält till en ätsningskurs. Då får jag också möta lite nya människor. Mm, fan. Mäktigt. Men du, jag tänkte på, såg du det här om vi ska skita i Gud den här gången. Vi har avhandlat religionen.
Men såg den här AI, den här om att AI nu kan föröka sig, vad fan det var. Nej. Såg du inte det? Att den är liksom nu finns det liksom en reproduktion, alltså nej, vad fan var det? Oh. Självreproducerande AI. Precis, alltså som kan liksom men maskiner eller blir som organismer? Organism tror jag. Okay. Men alltså att det finns liksom att nästa big thing är ju AI så här. Och jag har alltid tänkt så här, det finns en rädsla i det, men det finns ju också, jag tror att det finns våran räddning. Jag tror att vi kommer bygga, jag tror att människan kommer ju sen att bli, alltså Homo sapiens 2.0 är ju människan förenad med AI. Människan är så jävla töntig. Jag tror att den är liksom kronan på verket. Mm. Och att vi är fantastiska. Det är svinmäktigt. Och konstnär tänker jag framförallt. En av mina bästa rytmer, slängtäng, som är gjort bara på slumpen. Som inte har någonting med någon smart konstnär som tänker ut något genialiskt. Och det är bara när det sker så. Och AI, om AI kan göra musiken, då kan det bli intressant igen. Istället för någon jävla utbildad ackislirare som har spelat musik i sitt liv och gör musik. Det blir bara... Alla referenser går till någonting bakåt som man känner igen. Det är för att Art by Accident är ju nästan alltid bäst. Även när man gör musik. Man fan vad sjukt, det här skulle jag aldrig kunna göra egentligen, men jag lyckades. Ja. Det blev så jävla fel. Det är alltid att det bara blir tur. Och så även så här att Ramones är också tur. Att det går inte att tänka ut, vi ska starta ett nytt Ramones eller Bob Marley, det går inte. Nej. Det är bara att i det rummet så var fyra lirare som var helt perfekta för varandra. Det hände något magiskt. Det går inte att tänka ut det. Nej. Eller som att om du bara, vi pluggas, vi är jätteduktiga på gitarr och du på trummor. Sen är jag utbildad jättevirtuosa och smarta. Så tänker vi ut en smart låt, det funkar inte så. Nej, jag vet. Och det är inte bara inom kultur och musik och konst och allting. Så är ju hela livet. Mm. Människan den har ju sån jävla storhetsvansinne som man spyr. Mm. Sen är jag rädd för AI då, eller någonting så här. Man kan äta en gris men inte en hund i vissa länder och i vissa andra länder tvärtom. Så här, för så konstiga grejer. Så jag medvetet går runt det här religion nu. Vi kommer in i det. Nej, men det är så jävla högfärdig. Ja. Alltså arten... Människa, vilka jävla idioter. Ja. Och sen är jag så här rädd för att det ska försvinna. För jag är ju fortfarande helt övertygad om att alla däggdjur är borta 2050. Och då är det AI och insekter som klarar. Men jag vet inte hur AI klarar sig själva. Då måste vi snabba på. Det är ju grymt om de har kommit så långt. Mm. Så att men jag tänker så här, tänk om det, alltså, om det nu tar längre tid. Då kanske det blir så att AI, man börjar liksom... Folk börjar liksom... kombineras med AI. Och sen i början så kommer folk vara så här skeptiska. Ja, hända, det är ju typ 50% AI. Så här. Ja. Och nej, du dejtar en AI. Fan vad sjukt. Och sen så har den liksom ribban flyttats fram. Och så till slut så är det ingen som... Till slut så är det bara. Ja, alltså på samma sätt som Homo sapiens med neandertalare. Ja. Alltså att det liksom, vi levde samtidigt. Och men sen vi redan, nu så Homo sapiens utrotade. Ja, men jag vet inte hur länge Homo sapiens, alltså de första, de lever väl bara kanske bara 15-20 år. Nu kan vi leva upp till 100. Man kan redan leva så här till 150 om man gör rätt. Mm. AI, då kan man ju säkert leva i 300 år. Mm. Då kommer det bli ändå mer större glapp än de som styr och har makten. Och de som är som är blodsäckar om man kollar på, vad det är i Mad Max. Så jävla mäktigt, eller hur? Fan vad jävligt Mad Max. Overkligt bra. Ja, den är helt sinnessjukt. Ja. Jag fattar hur man kunde göra så jävla grym i det här. För alla dissar ju redan in bara tankar. Nej, då kan jag göra en ny Mad Max. Fy fan vad bra det var. Ja, helt sjukt. Overkligt bra. Men just blodsäckarna där. Det är så jävla... Kom ihåg det här, den grejen. Det är så jävla grymt. Och det kommer säkert bli så. Åh, men jag tror med tvär kommer inte människan att överleva så länge. Nej. Eller däggdjur överhuvudtaget kommer inte greja det. Det är mycket som talar emot. Men det är intressant om att tänka också på att... Ja, alltså att folk... Människan också. Tänk om man tänker så att Homo erectus hade ju också känslor. Ja. Men den var inte lika hög. För den var inte riktigt lika smart som vi är. Men människan är ju smart. Men vi är inte tillräckligt smarta. Där kanske liksom AI kan spola bort allt med religion. Och, alltså vet, där kanske vi bygger vår egen mening. Och när religionen inte finns. Det finns ingen plats för den längre. För vi vet mer då. Vi kanske inte behöver. Ja, jag är chockad att den lever kvar så jävla länge fortfarande. Det är helt sjukt. Jag kollar på Knut på det. Hur får de med sig de här på riktigt alltså? Hur kan Helge få med sig de här och lura? Och om han själv tror på... Eller vad fan heter det? Kristi brud. Om hon tror på att
gud på riktigt så här. Hur kan hon då vara så jävla högfärdig så att hon tror att hon är så här och sen vara så taskig mot de andra? Det är så här helt bizarrt det hela grejen. Mm. Ja, men det är väl höjden av koketteri att man ja. Alltså att det finns att man någonstans vill vara mer än vad man är här. Men jag är inte sentimental, det är alltså skillnad. För alla vill att det ska bli bra, att alla ska vara snälla mot varandra. Jag, när vi väl är här tycker jag det är mycket grymt att leva i samklang och samförstånd med alla levande varelser och vara trevliga mot varandra. Men det, så fungerar ju inte uppenbarligen människan. Särskilt inte när det är orättvisor i världen. Då kommer vi få problem. Bara, gängkriminalitet. Så blir vi chockade. Mm. Och sen ska man hitta svaren på konstiga ställen. Men det är alltså... Jag är ledsen, det är smörkt ut för däggdjuren, jag säger inte bara människorna. Vi är liksom, vi får inte plats här, det är bara asfalt överallt. Mm. Och finns ingen energi kvar, det finns ingenting. Nej, precis. Det gör plats för AI. Ja, exakt. Men du, vad hände med, du har ju haft en egen podd också. Vi har redan också massa avsnitt färdiga, vi måste hitta någon lösning. För alla jobbar så här gratis, det kommer så här sist ner på irriteringslistan för alla. Men vi ska försöka dra i en extra växel där och få igång det. Vi har redan spelat in 5 avsnitt, så vet vi inte om vi ska lägga upp dem samtidigt för vad vi ska göra. Ja, jag håller på med ett matprogram som jag har haft i 2,5 år. Pengarna tog slut. Ja. Men det ska också komma någon gång. Men vad fan det... Ja, det är samma här. Det är därför... du går ju bara ner här och kör. Det här kostar ju typ ingenting. För den här podden var också några andra som kontaktade mig. Så nu har vi blivit team. Men då är ju folk som är där gratis. Så det blir så här konstigt hit och dit. Ja, visst. Och sen har det varit corona. Men vi ska ta tag i de här bitarna. Och ska nu också spela in ännu fler avsnitt nu. Men vi har typ redan 5 stycken som väntar. Mm. Troligtvis kommer vi bara släppa de skiten nu. Sen försöka göra reklam. Vi måste ju visa att vi finns. Det är ja, men visst. Du, vad heter Arve? Love you alltså. Nu... Är det klart redan? Nu är det klart. Ja, nu... Snabbt. Gott nytt år. Nu skiter vi där. Ja, ska jag. Oj. 3000 kronor.